Jag tycker det viktigaste är att man faktiskt inte gör matchen till en större grej än vad det är. Så det hänger på mycket på hur tränare och omgivning är först och främst. Men som förälder, när man kommer in och märker att ens barn är orolig eller ledsen eller så efter en match, så tycker jag inte man ska vara med och förstärka det här, utan faktiskt det är okej att vara lite ledsen. Men man ska inte hålla på och förlänga det här genom att börja ställa massa frågor och vara allmänt jobbig med sitt barn. Utan det är okej att vara ledsen, och sen efter några minuter så har man oftast glömt det. Och man kan alltid också lyfta upp det som faktiskt har varit bra. Alltid har varit någon situation som varit fin när man har lyckats göra någonting. Eller man kan återknyta och fråga lite grann om de har det man tränar på och kopplat dem till om det har funkat i matchen till exempel. Så gör inte för stor grej av matchen, utan se det som en del av träningen och se det som en del av den allmänna utvecklingen.